Hej allihopa! Imorgon då kommer jag med ett speltips till den franska andra divisionen och matchen Auxerre mot Pau. Det här är en division som jag oftast inte spelar i för att jag tycker att det blir så målsnåla matcher i den här ligan. Men jag gillar verkligen hur statistiken ser ut i den här matchen och jag tror verkligen på en hemmaseger här. Och sär, de var tippade att hamna i toppen på den här ligan. Började knackigt men har nu kommit igång. Man har åtta raka matcher utan förlust. Hemma har man vunnit fem av de sex senaste. En slutade oavgjort. Senast man spelade hemma vann man med 6-0 mot det andra topplaget Njort. Där gjorde Bihan, anfallaren, tre mål och han har gjort 13 mål nu på 14 matcher och är riktigt på gång. Nu möter man Pau som ligger på femtonde plats. De har blivit nollade i nio matcher och är väldigt defensiva. Man har också ett väldigt lågt bollinnehav i det här laget och jag tror att man får det svårt mot Auxaire. Jag kommer spela 7 units på att Oxair vinner den här matchen. Det får vi till oddset 1,78 på spelbörsen. Fredag alltså, 20.00. Oxair mot Pau. Jag jobbar. Oxair-vinst. Lycka till om ni ryggar det här spelet. då.